Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, 14.30. Ja, 14.40. Mat, 01.14. Jag är inte 18. Ska se om vi kan få tillgång till loungen. Jag ska tydligen få gå in i loungen, men jag vet inte om det kostar pengar. Så vi får se om vi gör det. Vad ska vi göra då? Ja. Vart ska vi resa någonstans? Du ska resa till Thailand? Ja, vi ska resa till Thailand. Jag tror inte jag sagt det. Det är kul. För att jag har en bad hair day. Ja, men... Det betyder snyggare än att ha den där på sig. Va? Det betyder snyggare än att ha den där på sig. Nej. Det är jättesnygg. Det är skitkul. Det är skitkul. Ja, jag tror jag blir haffad snart. Nej, men alltså, vad? Du ser skitful ut. Har du tittat i spegeln? Titta i spegeln, titta. Vad står du av huvan får du säga att du är betydligt snyggare utan... Betydligt snyggare utan huvan. Det ser ut som huvan. Kolla känns på något rask i näsan. Ja, då är vi i Visa pass och sitter på gate nummer 18. Flyget går om... Vad är klockan? Jag får inte igång. Den är typ 5:02. Ja. Och flyger går 20:03 ska jag gå. Så 50 minuter här, jag är ganska nöjd. Jag hade tappat bort, trodde att jag hade tappat bort eller glömt ta med batterier. Men det var att hittade en gömma i min ryggsäck som jag inte visste om fanns där de hade packat ihop sig. Så nu har jag med 7 batterier. Så. Allting har gått bra. Peppar, peppar. Ja, jag har ätit. Jag hoppas nu att resväskorna kommer hela vägen. Nej, det får vi se. Jag vill inte tappa bort min resväska. Nu har vi inga saker med oss. Ja. Jo, du har ju något. Jag har... ombyte, va? Eller? Nej, jag har inga ombyte. Men däremot har jag en massa dyra kameragrejer i handbagaget. Så den får jag absolut inte tappa bort. För det är det dyraste jag har med mig. 2 kameror och 6 objektiv och en hel bunt med hårddiskar och laptop och grejer. Ja, jag ska inte vara så långrandig så nu slutar jag prata. Det här är ännu längre bak. Ladies and gentlemen. Chocolate cake. Socker. Ja, det är ändå kört.
har ju träffat upp min morbror och hans son. Och dricker kaffe av oss dem. Så det är en bit? Så det är en bit kaffe. Det är okej. Första man gör är att stänga av den jävla tiden. Ja. Fin utsikt. Åh ja. Det var billigt. Va? Har du något? Så nu får den sluta leva om den här toan. Det ser en bra utsikt. Nej, jag har precis... Vi kan nog dra för det. Ja, slippa se eländet. Ja. Ja, ja, det var ju billigt. Det var billigt. 300 spänn per natt. Och här ska man ju bara sova. Ja. Och det ska vi göra nu. Ja, sova! För klockan är... Ja, vad är det? Jag tror att det är mitt i natten. 9 på morgonen. Ja, den är... 10. Ja. 10, så nu ska vi sova. Och nu fick vi en dubbelsäng som vi alltid brukar få. Jag vet inte varför. De kan ju tro att vi är ihop. Ja, ja, men det var ju så jävla bred säng. Vad sa du? Den är ju fan bredare än vad den är lång. Jag tror också du. Ska vi mäta? Jag tror fan det här. Nå, nu orkar jag inte det här. Alltså, jag håller på det. Jag håller på att svimma. Godnatt. Jag tänkte bara sista grej. Innan jag ska ta och sova några timmar innan. Veit och Vilaj kommer. Sen vi ska mötas upp på hotellet här vid 2. Thailändsk tid. För oss är klockan... typ 10, så är vi jättetrött. 10 på morgonen och vi har inte sovit på ena natten kan man säga. Så jag behöver sova lite. Men vi har precis sagt hej då till min Näng och Gon och min morbror. Jag har käkat lite frukost slash lunch med dem. Sådär. Det var det jag skulle säga. God natt.